Okej, då ska vi se. Nu ska vi korskoppla lite här. Det påminner lite om den här, jag måste säga, här har vi en pall. Jag går upp på pallen nu. Det påminner mig lite om den här reklamen i Polia som vad heter det, IT-chefen tyckte att all kompetens fanns i huset. Så nu ska IT-chefen korskoppla lite här bland alla kablar. Det gäller bara att veta vilken sladd man ska dra ut. Och jag tror att vi börjar med den här sladden drar vi ut. Vi ser. Oj. Jävlar. Det var något fel sladd. Hoppsan. Nu får vi se. Vi får stoppa in det här.